Välkomna ska ni vara till en otrolig video. Idag så ska vi faktiskt städa hemmet. Alltså vi måste ju visa en before. Det ser helt otroligt ut. Nej, jag skäms! Ja men jag vet, jag skäms också. Jag har massa matlådor här framme. Julkartongerna. Fan, latitude deluxe. Shoutout till dem. Jag ska dra world record här. Vilka camera movements gör. Nu har du sovrummet. Som är också liksom bombnedslag här. Badrummet kan vi ju visa också. Jag tänkte hoppa över den. Tänkte du? Ja, men vi kan visa. Jag har ju lagt lite gamla fransar här. Torka av liksom. Som ni ser, mina skärmar har ju fuckat ur. Jag tror att de väger för mycket så att bordet på sidan här har åkt upp lite. Då buktar ner. Så jag tror det är en tidsfråga innan det bara puff. Ja. Så jag tänkte det vore jättesnyggt om vi satte upp två feta bänkar här. Lite. Och du kunde ha din workspace här. Jag har min workspace här. Sen så skulle vi kunna ta soffan och ställa den typ här. Och istället för min workspace här så har man tvn här. Det hade varit nice att få upp tvn på väggen. Oh, CJ har gjort en liten julkalender till mig. Yeah. Så att varje dag får jag öppna så här nya presenter. Så det här är 5 och 7. Idag fick jag en Delicato-boll som jag älskar. Och sen har jag fått en eye roller. En sån fick jag också, så vi matchar båda två. Den här bollen som man har. Jag har faktiskt en videoidé om ni hade velat se. Att jag köper typ så här. Kolla, han älskar det. Om man köper typ 100-150 sådana bollar, olika, och bara tömma i hela hemmet. Och sen ska han hitta den, för det här är hans favoritboll, men han kanske hittar en ny kärlek. Som ni ser så har vi otroligt mycket snus. Och grejen är, vi snusar ju inget speciellt. Vi snusar allt. Vi funderar faktiskt på att sluta, as we speak. Vi har ju köpt såna här Zero. Alltså såhär, det är ingen nikotin, jag vet inte fan vad det är ens. Nej men det är bara sötningsmedel och grejer. Ja, så jag klippte mig häromdagen och frisören bara såhär, fuck vad du byter snus. Det är inte bra snusen, men jag vet inte fan varför man har börjat med det. Så vi ska sluta, det är lite tufft. För mig är det ju jättetufft. Ja, du är riktigt snusare. Ja, jag köpte ju några såna här. Några bara. Ja, men man får ju inte den här kicken. Nej, det är ju det. Det är det som är jobbigt. Fan. Det vi gör väldigt mycket, det är ju att vi lägger snuset överallt. Så ja, det blir väldigt stökigt. Det blir så här, man har snusat och sen typ pallar man inte röra sig, så man typ lägger så här snus på soffan typ. Fast det är ju du som gör mest. Ja, det vet jag. Ja. Här hittar jag Anita Rackare nu, som ligger. Vadå? Vart är den? I can't see it. Nu ska ni få se ett magitrick, alla män. Det är så kefft med YouTube, för folk kommer kunna spola tillbaka, kolla slow motion, så kommer ni se hur jag gör. Jag gör så här att jag lägger ner korten här. Okej. Sen så får du splitta den på hälften. Okej. Måste det vara exakt hälften? Ja, gör det som du vill. Så. Ta lite till. Ja. Och sen splittar du den en gång till. Okej. Typ den som har mest kort. Nej, jag tar den här då. Varför du sa sådär. Okej, okay, här. Får jag dela upp lite mer? Va? Får jag dela upp mer så här? Ja, vi kör bara, det spelar ingen roll alltså. Så. Okej. Okay. Så då tar jag från den här. Och sen så 1, 2, 3. För det var hans 3 stycken. Du får det här kortet översta. Okej? Okay? Okej. Okay. Du får kolla på det här. Bom, inte visa mig. Okej. Okay. Och sen får du lägga in den vart du vill. Vart jag vill. Här alltså. Okej. Okay. Jag lägger ju den såklart i största högen då. Mm. Sen. Som du ser. Bom. Ja. Egentligen ska du blanda, men du filmar ju. Så jag blandar åt dig. Men ska inte jag blanda så det ser legit ut då? Ja, men det är legit. Alltså, det spelar ingen roll. Så. Okej. Okay. Nu när du ser ditt kort, eller jag kommer, jag gör så här, kolla. Du behöver inte göra någonting, jag vet vad ditt kort är redan, tror jag. Okej. Okay. Det här är ditt kort, sista kortet. Vill du se den? Ja. What the fuck? Det är mitt kort. Vad i helvete? Vänta, det här var inte menat att det skulle bli så. What the fuck? Det här är 1 på miljonen att det händer. Det var inte menat att det skulle bli så. Sista kortet var ditt kort. Det här är första gången jag gör i mitt liv ett alltså, korttrick som varit helt amazing. Jag tar sista snusen då. Jag får snusa och sen that's it.
Känner du inget mer snus i livet? Jag har ju lagt extremt mycket pengar på Balenciaga. Jag har ju bland annat t-shirten här, den här kostar typ så 5-6 tusen. Balenciaga, men nu är det ju värsta så här, alltså, det är så här pedofiligrejer och sånt så här. Och jag ser folk klipper liksom sina grejer på sociala medier och typ, så det är som en trend. Men jag har ändå lagt 10 lax. Alltså, jag vill inte supporta det där, men fuck, jag har lagt pengar på det här. Alltså, vad ska man göra? Jag fattar, jag kommer inte köpa någonting mer. Nej. Men nu har jag köpt. Och jag fattar, använder jag det här, då är det som att jag supportar skiten. Ja, det är det ju. Vad konstigt, alltså så här, vad gör man i sådana här fall? Vad fan händer liksom? Jag har ju sett andra som typ har strukit över Balenciaga. Ja, det är kanske det jag får göra. Det är sant. Åh, helvete vad mycket risk jag har. Men det är faktiskt en väldigt, väldigt sad moment idag. Vi har faktiskt snackat om det här och det gör lite ont i hjärtat. När vi träffades i början, en av de första grejerna vi gjorde ihop, det var att laga sushi tillsammans. Ja, det var. Och gullig som du är, så la du in den i frysen. Ja. Så vi har haft en frys i ett helt år. Ja. Men sen sa du att det finns massa bakterier som kan gå runt, jag vet inte om det stämmer. Kolla, här är vår sushi. Du hade kanel i den här. Jag hade kanel i sushin. Ja. Jag provade, det gick inte hem. Nej, det gjorde faktiskt inte. Men vi ska slänga det här alltså. Kolla vad jag hittar här nu också. Det sitter med fan en snus. På kartongen. Den vasen jag köpte. Hjärtat. Wow! Felt this much emotion. I never felt this much emotion. Nu är det bara att vi håller rent efter oss nu. Är det bara jag? Eller är det inte satisfying? När det är lite så här smuts runt omkring. Och sen drar man så här. Och så blir det liksom... Ser ni, det här har jag försökt få bort. Och jag vet inte fan, alltså, har någon tips? Husmors tips? Jag har skrubbat deluxe. Ja, får jag testa? Absolut. Sen har inte jag sprutat med den där. Nej, alltså jag vet inte, det här ska man ju ha till badrum och grejer. Men det känns som att det här är fett starkt som man kan använda till den här. Så vi testar den här först. Titta! Yeah. We didn't need help. We have Caroline. Mycket nice. Jävlar. Sen skippar vi det här. Nej. Det här är sånt som ska upp på vinden. Och sen massa skräp också. Så det här ska vi ju ta tag i sen. Otroligt vackert här. Det är nästan som att man får gåshud av att bara vara här. Sen så har vi det här rummet kvar då. Ja. Här brukar jag faktiskt, för er som inte vet, Caroline brukar på vardagar, måndag till fredag, brukar du innan jobbet faktiskt sitta och livestreama på TikTok. Jajamän. Om ni vill ha någonting att göra på morgonen, sminkade er tillsammans med Caroline, så kan ni gå in och vara med där. Vad gullig då. Det här, by the way, som ni ser, det är en väldigt, väldigt fin blombukett. Och det är för att jag gjorde ju teorin häromdagen. Och det såg ut så här. Det är en jättestor dag idag. Vi är utanför teorin nu. Jag ska gå och ta körkortsteori. Och jag är så fucking nervös. För att jag började typ plugga igår. Nej, men hjärtat, att det kommer gå jättebra. Du är så duktig. Jag har hört att man måste ha bra mindset. Bom, jag klarar det här. Ja, det jag kan det. Inte tänka om. Nej. Blir det så blir det så. Men jag ska fan ha det. Den här kommer göra att jag får alla rätt. Men jag tänkte att jag ska köpa någon liten överraskning till Ben. Fan, jag känner verkligen på mig att han kommer fixa det här 100%. Och jag vill då göra lite surprise tills han är klar. Så ni får följa med när jag handlar någonting. Han vill lite senare. Perfekt. Och här kommer han. Oj, jag är så nervös. Han ser så sammanbiten ut. Inte. Du klarar inte. Det gör ingenting. Eller hur? Det gör ingenting. Allt jag har pluggat på. Ja. Kom inte. Nej. Alltså vissa grejer kom, men det är så här, det kom helt konstiga grejer som jag inte, alltså jag har inte läst det någonstans. Nej. Jävla skitskola. Jag ska aldrig ta körkort. Jo, det ska du göra. Jag ska boka ett nytt prov nu. Ja, jag tycker att du bokar en ny dag. Imorgon. En fråga var så här. Du kör 70 km i timmen och du ser en älg. Hur många kilometer i timmen kör du när du är framme vid älgen? Och då sitter jag och tänker. Det står inte att jag bromsar någonstans. Och det fanns flera såna här frågor. Och du vet, jag bara så här, är det common sense? För att common sense så har jag rätt. Men det står inte att du ska bromsa eller det här, du vet. Då blir jag så här, vad fan. Jättesynd, jag hade lätt klarat det annars, tror jag. Jag köpte i alla fall blommor till dig, hjärtat. Oavsett om du skulle klara det eller inte. Tack så mycket. Så du får ett par blommor åtminstone. Du kommer fixa det, hjärtat.
Dag två, uppladdad med ny energi. Gårdagen tog fan hårt på mig. Jag var helt alltså, förstörd. Men jag kom hem, jag började plugga. Jag pluggade alltså, typ 8 timmar sträck. Ja, du har kört hårt. Och sen nu hela morgonen. Så nu jag ska in dit igen. Det har inte ens gått 24 timmar sedan jag gjorde provet. Mm. Jag ska ha fucking provet. Du kommer klara det här hjärtat. Jag vet det. Alltså om jag torskar nu. Alltså det kommer kännas för jävligt. Och då kommer jag gå hem och plugga ännu mer. Jag vet. Men jag ska inte ha en sån Nej, grej. Du kommer fixa det här hjärtat. Jag tror på dig. Nu kör vi. Ja, all lycka till. Thank you. You got this. Okej, okay, här kommer han. Ser han glad ut? Nej. Jo, han ser glad ut. I fucking did it! Yay! Ja, jag tror inte. Jag är klar, jag blir. Bra jobbat, hjärtat! Jag är så glad! Jag är så glad! Men jag älskade du. Den, jag skulle rätta trycka i slutet där och trycka så här rätta, jag bara... Jag satt verkligen så här också. Ja. Nej men alltså, du vet, mitt hjärta, den där, de här 5 sekunderna när jag tänkte så bara godkänt. Jag bara, yes! Bra hjärtat! Jag är så stolt över dig! Oh. Hur många rätt fick du? Jag fick 52. Shit, det var på gränsen ändå. Fan, köpte du riktiga blommor i hjärtat? Det skulle vara plast, det skulle vara mina körkortsblommor. De här kommer ju dö. Jag kan köpa det också. För obviously så behöver vi ju det. Om vi tittar på den här blomman här borta. Jag älskar blommor, men jag lyckas döda dem. Jag hörde att det funkar liksom att säga så här: I love you. För att det är liv och det är så här vibrations. Nej, jag gör ju det och det är då du dör. Nej, är det sant? Att jag är så toxic för blommorna. Så den här får vi faktiskt slänga, för den här är helt, alltså den är torkad. Nej men, nej, hjärtat, inte skit, kasta upp. Fint. Så, ja, och då sa jag, vad heter det? Underlägger? Det här kallas väl lakan. Jaha, men vad är det där? Lakan överdrag? Lakan. Heter allt lakan? Nej, påslakan. Kuddlakan. Ja, oh, påslakan. Påslakan heter ju någonting. Sant, sant, sant. 3, 2, 1. Teamwork makes the dream work. Men det här att byta för mig själv är ju... Okej, okay, förlåt. Ja. Det här var en game changer för mig. Så det är bara vatten i en sån här flaska? Mhm. Ja. Bara vatten. Och sen sprayar man på lakanen. För ni ser att det är jätte... Skrynkligt, ja. Skrynkligt. Ja. Ja. Och sen kommer det att sträcka ut sig. Man ser på en gång hur det börjar dra ut sig. Ser ni där uppe? Mm. De gör sig på hotell. Ja, jag tror faktiskt de gör det. Mm. Då har vi egentligen bara ett ställe kvar nu. Nej, men jag ser ju inte klar i sovrummet. Inte? Nej, du tycker att det här är färdigt. Men fan, vi behöver inte filma det igen. Jag är ändå imponerad på mig själv. Mm. Att jag har orkat. Fast jag är så... Du är maskin. Ja, faktiskt. Wow, vilken hud han har. Du menar päls, va? Ja, päls kanske det heter. Vi brukar ju tända en sån här haschpinne här på kvällen när vi ska sova. Eller så här yogapinne. Och sen så glömmer vi att fixa undan så det blir lite så här, ser ni, så där. Vi måste bli bättre på det också. Ja, så den är helt förstörd, bänken. Ej, du har värsta rösten just nu. När jag är förkyld. Ja. Tycker du? Du har så här en riktigt, alltså fan vilken skön röst du har. Jag skulle lyssna på en ljudbok med dig nu. Är det dags? Mm. Nej, ska vi slänga vår sushi? Ja, hjärtat. Åh, nej! Ja. Oh. Vi får göra en ny. Ja. Då skulle jag säga att vi är klara. Ja, eller jag är inte klara, nej. Men någorlunda. Ja, alltså kolla. Så här såg det ut innan. Och kolla nu. Wow! Sen har vi har fan inte fixat hallen. Det var det jag skulle säga, inte var fixat. Sen har vi köket. Ni minns ju hur det såg ut här. Det var helt nedbäddat av disk. Och du har skrubbat lite, jag har diskat, jag har mått illa. Du har... Ja, vi har dammsugit här också. Ja. Uff! Vi har dammsugit och sen plockat bort alla kartonger och sånt. Och sen har jag plockat i ordning lite på din latitude, för du hade lite så här tomma kartonger. Jävla mycket pant här. Ja, så det är latitude överallt. Om ni kommenterar hur mycket pant det här blir. Så i nästa video så kommer jag visa, och om det är någon som har rätt på siffran, den skickar jag hem 2 flak av latitude, 65. Wow! This is where the magic fucking happens. Ja. Men jag kan säga nu när det är så här städat, This is where the magic fucking happens, säger jag bara. Så här brukar jag också stå nu, 30 års kris.
Det har blivit en vana att man står och glor på människor där nere. Ja, du är faktiskt ganska duktig på det helt enkelt. Ja, speciellt när det är typ så här polisbilar eller någonting. Alltså, vi kan ligga och sova och jag bara... Så kollar jag så vad som har hänt. Ja. Jag är en riktig agent. Vi har ju hjärtat en p-bot här. Som, vi har ju aldrig fått en p-bot någonsin. Just det. Vad kostar den? Vi får betala 2000. Nej! Aldrig? Kan det vara så dyrt? Nej, jag skojar bara. 600. Nej, men det där är nice. Så här, man lägger den alltid högre. Sen när man ser något lägre så känns det som det ingenting. Det känns som att man har gått plus. Ja, plus. 1,8 nyss. Ja, men vi ska betala boten och jag har visat er lägenheten nu och allting. Och fan, ja, vill ni göra bara en städvideo? Vill ni se en städvideo nästa gång? Kommentera så stökar vi ner med flit åt helvete. Ja. Glöm inte att gå in och följ Caroline på TikTok, på Instagram. Nej men, ja. Vad gullig du är. Vad söt du är. Du kör ju dina TikTok lives och allt det där. Det är ju asmysigt. Så om ni vill, följ henne. Jag följer henne. Jag tycker hon är skitbra. I wanna know her number. Ja. Så kan ni följa mig också om ni vill. Så tycker jag att ni får ha det så jävla bra så länge då.